Ja, idag får jag Piratenpriset och det är det bästa en människa kan få, både i Skåne och i hela världen. Jag är så lycklig för detta och det är så fantastiskt. Och jag fick veta detta i Vollsjö för 2 månader sedan när jag fick kliva ut ur det här järnvägstornet, pumphuset i Vollsjö. Och det var så mycket folk och jag var så rörd och tårarna rann hela tiden. Och det gör de faktiskt fortfarande efter 2 månader, för det är så ofattbart fint att få detta. Jag är uppvuxen med Piraten, eller rättare sagt hans böcker. För mina föräldrar älskade böckerna och Bombi Bitt läste jag själv när jag var 5 år och älskade den. Men det var ju också så att jag tyckte att Piraten var den snyggaste man som fanns. Så jag hade en stor bild ovanför min säng på Piraten. Mycket elegant. Och jag har aldrig sett en bild där han inte är vacker. Så att han betyder mycket för mig. Jag har läst alla hans böcker och det är sådana böcker jag läser om igen. Och han har betytt också mycket för mitt eget skrivande. Eftersom jag också skriver så att man inte vet om det är sanning eller upphittat. Saga och sanning, det går hand i hand för mig. Och ofta när folk säger, ja, men är det riktigt, har detta? Ja, så säger jag, inte vet jag. För när jag har skrivit det kommer jag inte ihåg det mer. Och jag förstår att priset är en stor uppmuntran för detta sätt att skriva. Och med fantasin som ledmärke. Och sedan undrar alla vad jag ska göra för pengarna. För det är en ofattbart stor summa. Och jag har tänkt att köpa tomatplantor för dem och ha på min balkong. Det låter som en bra investering. Jag hoppas det. Och så drack han av sin hemmagjorda bäsk.